Hoppning är först och främst och framför allt en styrövning. Man måste kunna placera hästens kropp efter behag, reglera steget, se sin väg och planera sin ridning. Här rider vi på en liten snirkelbana här mellan bommar, över bommar, för att hästen hela tiden ska kunna placeras och komma rätt på bommarna. Att rida på ett hinder är inte så stor skillnad på att rida mitt över bompar varje gång man kommer på. Samma sak att rida mellan bommarna är en utmärkt övning. Att hästen ska kunna kontrollera att gå i balans hela tiden på ett rakt spår mellan bommarna. En av de vanligaste sakerna man gör är att man slutar att styra sista biten fram till bommarna. Det här är ett vanligt misstag. Det får man inte göra. Man måste rida hela vägen fram. Eftergiften och att lätta på tyglarna, det kommer i och med att hästen rör sig över bommarna eller hindret. Om ni ser på Madde så mjuknar hon i handen när hon går över bommarna, men inte förrän hon kommer fram. Där blir hon lätt i handen och är följsam i kroppen. Sen är hon direkt tillbaka i ridningen, planerar sin väg, ser vart hon är på väg och har ett tydligt, jämnt, enkelt tempo. Regelbundet med bra vägar. Ser fint ut.